Det är nästan jul i Bilköping. Om bara 5 minuter är det dags för jultomten att börja dela ut julklappar till invånare i hela världen. Susie, vad är det som har hänt? Du verkar ha så bråttom. Hade inte tomten tillräckligt med tid för att slå in alla julklapparna? Men det är ju nästan midnatt. Vad ska vi göra? Självklart, kalla på superlastbilen. Han har alltid en lösning. Carl, någon i Bilköping behöver dig. Det är Susie. Julklapparna är inte klara att delas ut. Och jultomten behöver hjälp med att slå in alla innan han delar ut dem. Kan du hjälpa till? Vad ska du förvandla dig till idag, Carl? Susie, ingen panik. Superlastbilen är... på väg. Du har rätt, Susie. Det är inte mycket tid kvar. Hur ska vi klara det här, superlastbilen? Superlastbilen, du stannade tiden. Du är fantastisk. Okej, Susie. Vi har ingen tid att förlora. Kör upp på superlastbilen. Han ska köra dig till Nordpolen på nolltid. Ah, där är ni, mina vänner. Det måste vara julklapparna som ska slås in. Superlastbilen, använd maskinen för att slå in julklapparna när Susie räcker dig paketen.
Bra gjort, hörni. Ni klarade det. Susie har rätt, superlastbilen. Det är bäst att vi åker hem och lägger oss snabbt. Annars kan ju inte jultomten dela ut alla julklappar som ni har hjälpt honom att slå in. Tack så mycket för att ni räddade julen, superlastbilen. Och god jul! Och god jul till er allihopa! Ah, vilken underbar julafton! Julsångare! Det låter fantastiskt, eller hur? Hör du? Det där var oförskämt. Oroa er inte, småbilarna. Henrik är lite tjurig. Jag tror att han hatar julen. Jag vet. Henrik, varför gjorde du så där? Snabbt, kan någon ringa Matt? Åh, där är han. Matt, du kom precis i rätt tid. Henrik puttade omkull julgranen. Du borde arrestera honom. Åh, du lovade lille Matt att vara med och sjunga julsånger. Du har rätt. Superlastbilen kan fånga Henrik innan han förstör julen för alla. Bra idé. Hej Carl, det där är jättefina julklappar. Men vi har ett problem. Bubblan Henrik hatar julen. Och han beter sig hemskt mot alla. Han knuffade till och med omkull den stora julgranen. Kan du stoppa honom innan han förstör julen? Härligt. Vad ska du förvandla dig till den här gången, Carl? En polisbil? En helikopter? Ska du bli julstämning? Huh. Spännande! Wow, är den där trollstaven magisk? Jag visste det. Jag förstod det på grund av allt glitter. Okej, superlastbilen. Lycka till! Jag undrar var Henrik är. Vi åker och kollar, superlastbilen. Jag tror att Henrik stal den där julklappen. Fånga honom, superlastbilen. Låt honom inte komma undan. Åh, du missade. Försök igen, superlastbilen. Ge inte upp. Du fixar det.
Du fick honom! Snyggt jobbat, superlastbilen. Titta, lille Matt. Superlastbilen räddade din julklapp. Du har rätt. Det är bäst att du ber om ursäkt och ger tillbaka lille Mats julklapp, Henrik. Annars kommer inte superlastbilen att släppa dig. Och jag är säker på att du är jätteledsen. Titta, det funkar det. Du har rätt, Henrik. Det är bäst att du följer med superlastbilen och fixar till den stora julgranen. Henrik försöker verkligen lösa problemet. Det är kanonbra. Men granen är för tung. Kan du använda mer magi, superlastbilen? Behöver du inte använda magi? Varför? Åh, jag förstår. Vänskap och förlåtelse är till och med starkare än magi. Wow, men julmagi är ganska häftigt. Okej, Henrik. Känns det bättre nu när du har fixat till dina misstag? Aha. Vad skulle du säga? Och god jul till dig med, Henrik. God jul till er allihopa. Vi ses nästa gång. Förvandlingslastbilen Karl. Hej, Gary. Vad är det som har hänt? Åh, du har fått punktering. Vad ska du göra nu? Du måste göra klart jobbet idag. Oroa dig inte, Gary. Vi kan få förvandlingslastbilen Karl att täcka upp för dig idag. Han kommer att kunna hjälpa dig. Härligt, jag ska leta reda på Karl. Du, Karl! Sopbilen Gary behöver hjälp. Kan du komma? Kanon, nu åker vi. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Karl? Självklart! En sopbil! Dags att förvandla Karl! Karl, förvandla dig! Perfekt, Karl. Nu ska vi bara hitta Gary. Titta, Karl. Sopbilen Gary väntar på oss. Karl är här för att hjälpa dig, Gary. Kanon! Dags att börja jobba! Perfekt! Dags för soporna att tömmas i containern. Mm.
kanon! Kanon, bra jobbat Carl! Vi har bara en sopcontainer kvar. Jättebra jobbat Carl! Ja, precis så! Perfekt! Så där, uppdraget är slutfört! Du räddade dagen åt Gary. Tack så hemskt mycket, Carl! Nu är det dags att åka hem. Hej då, Carl! Vi ses senare! Hej då, Gary! Förvandlingslastbilen Carl! Hej, Matt! Du verkar ha bråttom! Den här racerbilen kör alldeles för snabbt! Vi måste fånga honom innan han orsakar en olycka! Men vad hände, Matt? Var det någonting som gick sönder? Åh nej, bilen kommer undan! Carl, har du sett det där? Vi måste fånga den där bilen åt Matt. Skynda dig, Carl, så inte den där bilen som kör för fort kommer undan! Så, vilken slags fordon ska du förvandla dig till idag? En polislastbil, självklart! Dags att förvandla sig, Carl! Perfekt, superlastbilen! Vi är redo för biljakt! Nu ska vi fånga den där bilen som kör för fort!
Vad kan den här bilen vara? Ja, den såg senast på motorvägen. Vi kollar där. Perfekt, vi är uppe på motorvägen nu. Dags att spana efter bilen som kör för fort. Där är den. Vi jagar efter honom. Hörru du, kör in till kanten. Vi kör för fort. Superlastbilen, bilen lyssnar inte. Vi måste köra om honom och tvinga honom att stanna. Kanonbra jobbat, superlastbilen. Snabbare! Nu kör vi om honom. Hej, jättebra gjort, superlastbilen. Jag ska säga till polisbilen Matt att allt är under kontroll. Tusen tack för din hjälp, superlastbilen. Se nu till att tacka Carl för att han skickade hit dig också. Vi ses snart. Hej då!